Dag 95. Jag minns när man kunde köpa pappglasögon på bensinmacken för att se tredimensionell film på bio. Det var stora grova pappbågar med ett grönt öga och ett rött öga. På vissa filmer på bio kunde man sedan se tredimensionella bilder. Det var ett tåg som kom körande och när man satte på sig de stora pappglasögonen så såg det ut som om loket var på väg rakt ut i biosalongen. I en annan sekvens kom en humla flygandes rakt över våra huvuden. Om man tog av sig glasögonen blev filmen bara grötig. Tillsammans med ljudeffekterna blev känslan att vi var inne i själva filmen. Istället för att titta på en platt skärm där handlingen utspelade sig så blev vi indragna i händelserna. Upplevelsen av tredimensionell film är en bra illustration till den helige Ande. För många människor är tron platt. Den är som en film man tittar på men inte en del av själv. Även om man blir berörd och tycker att det är bra så förblir man utanför själva dramat. Det som händer när en människa blir fylld av den heliga Ande är att tron blir tredimensionell. Tron blir ett rum som jag kliver in i. Ungefär som när man satte på sig pappglasögonen på biografen. Jag betraktar inte längre Jesus på håll, jag går bredvid honom och han bredvid mig. Tron blir ett rum jag lever i oavsett var jag befinner mig. Det är inte ett drama som jag betraktar när jag besöker kyrkan eller lyssnar till andlig sång. Nej, genom den helige Ande stiger jag in i den kristna trons drama. Andlig övning. Är tron tredimensionell i ditt liv eller platt? Lever du i din tro eller är det tro något du betraktar? Be att den helige Ande fördjupar din tro och drar dig in i själva handlingen. Gud välsignar dig idag.